Tjänar igen, jo. Nu är det ju så här att det duggar i breven tätt när det är juletider och så vidare, va? Och Postnord har följt upp att göra, jag har följt upp att göra som bekant. Och nu har jag fått ett litet brev från en kille som följer min kanal. En jättefin kille, en snäll kille. Han vill att jag ska läsa upp ett brev ifrån honom som jag hemskt gärna gör naturligtvis. Det är inte långt, det är ett väldigt kort brev. Och rubriken låter som följer. Brev ifrån mänskligheten. Ett meddelande som jag vill att du ska läsa högt för alla följare. Vill veta deras åsikt och givetvis din också. Brev ifrån mänskligheten vill jag att du döper videon till. Med vänliga hälsningar, David Rickard DR. För några veckor sedan så tog jag min cykel till en cykelaffär för att montera tillbaka pakethållaren som jag tog av för flera år sedan. Tänkte att det bara ska skruva fast den. Pakethållaren visade jag dem och sa till dem snällt, skulle ni bara sätta fast den? De svarade ja, 2 till 5 minuter. Passerade, helt plötsligt sa de följa med mig. Jag följer med. Det kostar 100 kronor totalt. Jag blev lite chockad och svarade att jag hämtade min pakethållare för att ni bara skulle skruva fast den med 4 små skruvar. Ägaren svarade tillbaka att ingenting är gratis. Jag tittade på honom och skrattade. Jag sa att jag inte har tillräckligt med pengar. Hans medarbetare som satte fast den gick tillbaka med min cykel och tog av den igen och lämnade tillbaka pakethållaren i min hand. Det var det brevet. Ja, kära brevskrivare, jag tror redan att du vet mitt svar på denna lilla historia. Alltså jag tycker det är så jävla vidrigt och så dåligt gjort så det inte är klokt alltså. Fruktansvärt dåligt tycker jag det är. Att man kan vara så, för att sätta fast en pakethållare så man kanske har köpt cykeln där tidigare då. Det vet jag inte va, men jag skulle väl kunna tro det. Och sätta fast den och sen går och skruva tillbaka den, lossar den igen och lämnar tillbaka den för att inte han hade 100 kronor. Ja, jag tycker att det var så jävla lågt så det var inte klokt. Jag tycker det var så jävla lågt gjort i de här cykelhandlarna. Jag förstår ju också det att ingenting är gratis, det vet jag ju också. Men mänsklighet, det kostar ingenting. Medmänsklighet är gratis. Och jag menar, det tog inte många minuter för att sätta fast den här jävla salen, eller cykelpakethållaren. Och att han kunde med och lossa den och komma tillbaka med den i handen igen. Det är det värsta jag varit med om, alltså, och hört talas om. Vad tycker ni, alla i kommentarsfältet eller på YouTube-kanalen? Vad tycker ni? Skriv gärna vad ni tycker i kommentarsfältet, men håll god ton, är ni snälla. Inga dumheter, utan var snälla. Men tyck ändå till. Det kan man göra på många sätt. Väl mött. Tjingeling.